Hello, boys. It's time for random. These are the winners. Possible winners. You can see. Live. Facebook ballar ur fullständigt nu när vi skrev så mycket, grabbar. Live. Random.org. Kanske datorn. Ska vi se. Lägger vi in dem. Kör vi. Uno. Dos. Timestamp. Jocke, du har ledit båda gångerna. Det är båda inte gott. Om jag känner våran kära random. Kom igen då. Så. 15.53. Stämbar. Lycka till. Milton. Häftigt. Grattis och välkommen till gruppen. Tack. Hej.